Okej, vi håller på med algoritmer här och vi har gjort lite linear search, bubble sort och binary search. Och bubble sort är inte det enda sättet att sortera saker och ting, utan man kan göra massor med olika sätt. Vi ska göra en insertion sort som fungerar på följande sätt. Om vi har en lista här med lite olika tal och så ska vi sortera den här. Så börjar vi först med på nummer 0 där och så tar vi nummer 4. Och sen sorterar vi för 4 här i mindre än 18. Så då ska den in här. Då är det så att 4 och 18 är sorterade. Sen har vi 16 här och vi ser att den är mindre än 18. Så den ska in mellan 4 och 18. Sen har vi 9 här. Då jämför vi den med 18 och ser vi att den är mindre. Sen jämför vi den med 16 och ser att den är mindre. Och sen jämför vi den med 4 och ser vi att den är större. Alltså ska den in mellan 4 och 16. Sen har vi ettan här, jämför den med 18, den är mindre. Den är mindre än 16, den är mindre än 9, den är mindre än 4, så ska den in här först. Och så håller man på så. Tittar man på femman var den ska in någonstans, tittar man på tian var den ska in någonstans. Så man har en lista här i början som är färdigsorterad. Så stoppar man in, ungefär som när man sorterar en kortlek lite grann. Man kollar var ska den här in någonstans i kortleken. Och om vi då ska göra en algoritm på det här då, så skapar vi en ny action, ny funktion, action. Och den ska inte heta doStuff, den ska heta insertion sort. Så. Och den här insertion sort ska då använda den där variabeln som, eller det där som vi höll på med att titta på. Så insertion sort här, vi börjar med att vi ska ha någonting som kollar index helt enkelt. Så vi skapar en variabel, kallar den för i. Och den ska ha värdet 1 till att börja med. Så. Och det här är alltså det första talet då som vi ska sortera. Nu ska vi sortera den här då. Här kommer själva insertion sort. Kommer här. Och vi använder en while-loop, while. Det här i är mindre än slumptal data, slumptal count. Så länge det är mindre än antalet tal som vi har. Så jag har ett tal än så länge som är välsorterat. Eller ja, det var liksom när vi hade läget, när vi hade bara en här. Så att vi kollar här då. Sen ska vi ha en ny variabel som håller koll på när vi ska byta alla de tal som inte är sorterade. Index för alla tal som inte ännu är i den sorterade delen av collection. Och då tar jag en variabel här och den får jag ha någon annan och kallar den för j. Och den ska jag vara lika med i till att börja med. Så vi börjar med första talet när vi inte har sorterat någonting än så länge. Och nu kommer en annan while här. Så länge while, så länge j är större än 0. Så ska vi då se vilka tal som är sorterade. Och här ska vi då kolla om det första talet och det andra talet i collection, om vilken förhållande de har. Så vi tar en kommentar här. Om andra talet, om vi skriver så här, om talet på plats j plus 1 är mindre än talet på plats j, så här, if slumptal at j, så här blir det snarare tvärtom, vid j istället för j plus 1 så vid j och så då j minus 1, så där. Om slumptal att j är mindre än
slumptal at g-1. g-1. Här ser jag också varför vi börjar på 1 här. Att g är 1. För att då blir det på plats 1. Om det är mindre, det är på plats 1 minus 1. Alltså på plats 0 i startläget. Då jämför vi det där. Om den är mindre än den, då ska ju de två byta plats. Då blir det byt plats. Byt plats. Så blir det var temp. Och så blir det slumptal at g minus 1 minus 1. Och så blir det slumptal set at vilken plats vi är intresserade av. Jo, vi är plats nummer g minus 1. G minus 1 ska ha värdet slumptal at g. Och slumptal set at den här gången är det g som är intresserad av. Och då ska jag vara intresserad av. Det ska det vara värdet för temp där. Så om vi går tillbaka hit. Så om plats nummer 1 till börjas med, om den där är mindre än plats nummer 0, då ska de två byta plats. Vilket de gör här. Om det inte är så, else, så ska g bli lika med 0. För då betyder det att om den där inte är mindre än den där, då ska de inte byta plats, utan då ska vi öka på i plus 1 här. Så att vi ska dels öka på det. I den här g större än 0 så ska vi gå igenom alla från g till längst ner. Och för att öka på det här g, eller snarare minska på, vi börjar med g är lika med i här, så ska vi här innanför den här while ska vi minska den. J lika med J minus 1. För grejen är den att om vi tittar här. Om vi kommer en bit, kommer ända hit. Då har vi hela den här som vi måste titta på femman. Först femman 18, ja den är mindre. Femman 16, ja den är mindre. Femman 9, ja den är mindre. Femman 4, nej den är inte mindre. Så vi måste flytta den 1, 2, 3 steg. Därför måste vi gå den här while-loopen. Så den här while-loopen kommer att löpa flera gånger när vi har kommit längre ner i listan här. Samma sak här då. I måste ökas på hela tiden så att vi är längre och längre fram i listan. Så att den här i-värdet här måste ökas på i den här while-loopen. Så att vi måste öka på det med 1. Så att nu fungerar den på så sätt att vi kollar först i är 1. G1. Och då kollar vi ettan och nollan. Hur det är. Om de behöver byta plats så byter de plats. Och skulle det här G vara någonting mer än 1 utan 2 eller 3 eller 4, vilket vi ökar på här. Då måste vi kolla flera stycken tal i listan. Så, efter att vi gjort det då. När vi är klara med den. Så kanske vi vill skriva ut det här. Och så då tar vi och skriver ut det. Eller vi kan skriva ut först en liten text. Eller vi skriver ut så här bara. Vi kan skriva ut en text här att vi faktiskt... Oj, cancel. Vi skriver ut bara... bubble sort. Nej, insertion. Insertion sort. Sådär. Insertion sort och sen skriver vi ut... Och sen ska det post to all. Och sen skriver vi ut allihopa så här med hjälp av for. Och där har vi... Ah, for each kan vi ha för sig. Eftersom det ändå är en collection så tar vi for each. Och collection här är slumptal. Och så tar vi x post to all. Sådär. Så det var
insertion sort. Ska vi se om det funkar då. Vi går till main här och så plockar vi bort bubble sort. Cut. Och så kan vi köra den här och se att den inte blir, du ser, den blir inte list. Den skriver inte ut någon sortering. Och så tar vi här efter linear sort så tar vi insertion code. Insertion sort. Och så tar vi, och då ser vi här att den är sorterad. Insertion sort. 6, 14 och så vidare. Så, då har vi gjort insertion sort som är ett lite annorlunda sätt än bubble sort. Insticks sortering på svenska.